Finns det flera goda smaker? Får du inte sova, gubben? Är hon dum med dig? Ta henne då. Hoppa ner. Hoppa ner. Jag går och tar henne då. Blir du bara sur? Är du dum, Selma? Du har inte gjort något, va? Gå och lägg dig där igen. Gå och lägg dig.